Hej på er, då är det dags för ett nytt set med watercolor brush markers från Alternu. Idag tänkte jag göra färgprover med Autumn Festival set. Så kika på det. Jag har speedat upp det så att ni får lyssna på lite musik och se när jag gör färgproverna. Det var allt från Autumn Festival set. Nu har jag gjort färgprover och spelat in videos till alla fyra seten som Alternu har gjort hittills. Här ser ni hur jag faktiskt har märkt upp dem ännu mera, för att jag har placerat dem färgmässigt. Så dels har jag gjort på hatten, men sen kände jag också ett behov av att se vad de heter. Så jag har skrivit ut med min label maker. Och sen så har jag gjort ordning en sån här färgkarta. Och då kan jag lätt leta. Och så
Istället för att behöva lyfta på varenda penna så ser jag väldigt lätt vilken som är vilken. Och jag gör alltså så här. Har satt dem i en mugg. Jag tycker det funkar bra. Den här sista märkningen var det som var liksom pricken över i:et. Då kan jag verkligen hitta de pennorna jag vill.